Ja, visst. Ja, det är himla dumme bild. Jag vet inte om jag blir redigt lik. Nej, visst, men vi har lite tid på oss. Det är premiär den 3 juli. Det är sant, det är sant. 3 juli och då kommer du. Ja. Och då är det väldigt viktigt att det här. Du, så hur länge har ni repat egentligen nu? Ja, vi har... Ja, jag repat hela dagen. Ja, det börjar se bra ut här tycker jag. Här kanske en liten. Alltså om jag nu så. Nej. Nej, det är inte fint. Det är fint. Det är fint. Det kunde gått riktigt illa. Det ska jag säga. Ja. Då har jag ju epat i onödan.